har i dagarna lagt fram sin senaste budget. Detta har väckt många reaktioner och en livlig debatt om regeringens prioriteringar. Prioriterar regeringen rätt? Med mig för att kommentera har jag Oscar Sjöstedt som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen Oscar. Tackar. Så vad är dina reaktioner på regeringens budget? Ja, de är väl ganska många. Det är en ganska omfattande proposition som kom igår och som vi debatterade igår. Jag är inte särskilt imponerad av vare sig sakinnehållet eller processen som har lett fram till det här. Nu har vi egentligen för första gången en regering som ligger en statsbudget på riksdagens bord utan att först ha säkrat sig om stöd för den budgeten. Därför att då vissa partier och partiledare i synnerhet inte kan prata med andra partier, så att säga. Så jag vill inte särskilt imponerad av vare sig processen eller prioriteringarna i själva budgeten. Och det är väldigt då många som har kritiserat till exempel familjeveckan och säger att det är helt fel prioriterat. Vad säger du om det? Jo, men jag delar den bilden. Vi har ju större bekymmer än att betala liksom del av medelklassen för att inte gå till jobbet. Utan vi har ju bekymmer med att vissa inte ens vågar gå ut på gator och torg därför att det skjuts och det sprängs i delar av landet idag. Det är klart att vi kommer presentera vårt eget motalternativ. Vi sitter och jobbar väldigt intensivt as we speak då, med vår egen budgetmotion, och vi kommer prioritera exempelvis vår rättsväsendet betydligt högre än vad regeringen mäktar med att göra. Edvin Allam som är redaktör på 08 Nytt menar att i budgeten så skär regeringen ner statsbidragen till välfärden med 34 miljarder. Hur ser du på det här? Ja, men det är sanningen. Det är ju sant i sak då, i och för sig, då, men det är sanningen viss modifikation. För att det vi gjorde under förra året när vi hade covid-19-pandemin och sådär, var att vi beslutade om någonstans runt 20 eller strax över 20 så kallade extra ändringsbudgetar i finansutskottet. Och där var det både stöd till liksom löntagare när det gäller korttidspermitteringar, stöd till företag i form av omställningsstöd och omsättningsstöd, men även då stora stöd till kommuner och regioner, och det är klart att vi kan inte ligga kvar på de nivåerna för evigt, så att säga, nu när vi börjar hamna i lite mer normala lägen. Så det är korrekt i sak då, men det är lite ohemlig argumentation eller påstående får man väl ändå säga. Men med det sagt så kan man säga att tittar vi på SKR, alltså Sveriges kommuner och regioner, som gör prognoser kring behoven framöver och tittar på befolkningsprognoserna, så kan vi se att exempelvis då fram till 2030 så kommer gruppen 80-plussare växa med 49% och stå för majoriteten, eller nästan hälften av befolkningsökningen i stort. Och jag vill inte ta alla 80-åringar och lägga dem i samma fack, så att säga. Det är ju en heterogen grupp i sig, men det säger sig självt att behovet av hemtjänst, äldreboende, vårdinsatser, det är klart att det ökar i gruppen 80 år och plus. Än kanske gruppen 20-60, så att säga. Och det fyller ju regeringen inte på med. Och det kommer ju, i grund och botten så kommer ju det minska kvaliteten i den kommunala välfärden. För det är ju kommunerna som är huvudansvar för äldreboende och sådana saker, hemtjänst och sådär. Och där gör ju regeringen inte tillräckligt, det är helt uppenbart. Du har även väckt kritik mot biståndet och att man ger bort 52 miljarder. Kan du utveckla lite på det? Ja, jag tycker egentligen du säger allt som behövs göras där. 52 miljarder är alltså biståndsramen för nästa år. Och vår linje är att börja trappa ner det där successivt för att landa på hälften. Och göra en ganska stor besparing på det. Och det där måste man ju liksom, det är fråga om prioriteringar helt enkelt. Alltså det svenska biståndet går att problematisera på många sätt, men som jag ser det är ganska enkelt egentligen. Vi har behov på hemmaplan, och jag som folkvald svensk riksdagsledamot måste ju primärt tillvarata svenska medborgarnas intressen. Och ett exempel där jag fick frågan i den här budgetdebatten som var igår, att det som jag också har pratat om, att vi har behov av att stärka pensionssystemet för att höja pensionerna, och hur ska vi ha råd att finansiera det? För det är ju jättedyrt såklart. Varje pensionär ska få 1 000 kronor mer i månaden, det kostar jättemycket pengar. Ja, men då kan man titta på det här exempelvis. Man måste liksom
våga ställa de här utgifterna mot varandra. Jag ser det inte som kontroversiellt, utan jag ser det som mitt jobb egentligen. Och där hittar vi en besparing som vi kan satsa på, exempelvis landets pensionärer istället för att ge bort dem till landet på andra sidan jordkloten. Även polisen, och riktade lönesatsningar på polisen till lika. Det är ju som om vi hittar pengar i andra änden, så att säga. Så jag tycker att det är oansvarigt att som svensk politiker, som svensk folkvald, sätta sprätt på så mycket pengar till tvivelaktig nytta, ska man säga också. Det kommer ju en rapport. Afghanistan har alltid varit det största, under lång tid varit det största mottagarlandet och svenskt internationellt bistånd. Och det kommer en rapport för inte så jättelänge sedan som menar på att det här kanske till och med förvärrat situationen, därför att det är så, vi har gött korruption, så att säga. Så du menar att de pengarna kan gå till mer nytta på hemmaplan helt enkelt? Ja, helt klart. Jag tycker att det är helt uppenbart. Tack så jättemycket, Oskar Sjöstedt, för att du kunde kommentera idag. Tack så mycket. Och tack allihopa för att ni tittade på Rix. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Rix. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.